Okej, då har vi fått goalball-grabbarna som vi kallar det till vägen till Rio här. Ni har gått två matcher hittills, en seger, en förlust. Hur känner du kring spelet så här långt, Timmy? Jag tycker det har varit okej. Vi börjar mot Brasilien som är regerande världsmästare. Vi hade en liten tuff inledning, kom i rätt stort underläge men kämpade oss i kapp. Och det var nära på slutet. Det var några situationer där som vi inte fick med oss, som vi tycker att vi borde fått med oss. Så förlust där. Sen hade vi Algeriet match 2. Lite stökig start med publik och sådär, men sen kontrollerade vi hem det. Så 3 poäng mot 2. Okej, så långt. Båda ganska tungt meriterade, men det blev ingen medalj under Paralympics i London. Hur stor är revanschlustan efter det, Jimmy? Alltså, man vill ju alltid ta medalj på de här stora mästerskapen. Och Paralympics är det största man kan vara med om som paraidrottare. Så det är klart att i London var det ett mål för att gå vidare från gruppspelet som vi inte lyckades med. Så här vill vi gärna se till att komma lite längre. Vårt mål från början är kvartsfinal, men sen kan ju allt hända. Och givetvis en medalj är ett mål. Allt talar för att ni kommer ta er vidare från gruppen. 4 av 5 lag gör det. Vad tänker du inför tänkbara kvartsfinalmotståndare, Fatmir? Ja, alltså, alla de andra lagen i andra gruppen är fruktansvärt bra. Vi har panamerikanska mästarna, USA, asiatiska mästarna Kina, paralympiska mästarna Finland, världstreorna Litauen och europeiska mästarna Turkiet. Vem vill man ha i en kvart? Det känns som pest eller kolera egentligen. Men jag tror får vi välja så tar vi gärna Turkiet eller USA, för de har vi bra statistik mot de senaste mästerskapen. Fatmir, när man är iväg så här länge med laget och sådär, hur blir det? Hur är det att liksom resa länge ihop med sina lagkamrater liksom? Ja, men det är det som är tjusningen just med ett lag, att man är så mycket tillsammans och vi känner varandra så pass bra att just det här, det känns som att tiden går väldigt fort, för vi hittar på så mycket bus och trams och allt möjligt med varandra och vi har jämt roligt och då blir det ju lite lättare också när man är iväg så här länge. Sen har man ju lite, vad ska man säga, när det är match så är det match liksom, och då är det bara det som gäller, men annars utöver det så har vi fruktansvärt roligt. Har du varit något skönt practical joke än så länge under tiden i Rio eller? Ja, något du kan bjuda. Det har du väl, ja. Jag lurade ner en lagkamrat igår och sa att om man behöver tömma påsen så kan man gå ner och få ett intyg i sjukstugan. Och då gick han ner och frågade efter ett sånt intyg och det var roligt. Det är lätt att göra practical jokes med debutanterna, det är det vi siktar på. Ja, det är så. Om vi backar bandet lite. Fatmir, som 13-åring drabbades du av grön starr. Från att ha varit fullt seende så fick du klart försämrad syn. Kan du berätta lite om hur det var för dig? Alltså, det är en jättetuff period. Jag menar, något av det värsta som kan hända är och det liksom frågar vem som helst, så är det ju att mista synen. Och det var ju precis den chocken jag fick. På 2 år så förlorade jag 80% av synen och kunde inte riktigt hålla på med de idrotterna som jag höll på med då, fotboll och kampsport, på den nivån och på samma sätt. Och då tappade jag ju all omgivning och vänner och sånt som jag hade inom idrotten. Och då blev det ju att även psyket fick sig en ordentlig smäll med ganska djup depression och sådär innan jag hittade tillbaka till idrotten genom goalball och fick träffa alla de här fantastiska människorna jag har gjort genom att börja spela goalball och som hjälpte mig att ta mig upp ur den här mörka depressionen då och de här mörka tankarna och upp och hitta glädjen igen och hitta mig själv igen. Så det är en otroligt tuff period som man går igenom där de första åren när man drabbas av en funktionsnedsättning på det sättet. Skulle du säga att goalballen på så sätt blev lite av en räddning för dig? Ja, absolut. Goalballen har betytt jättemycket, om inte allt för mig, vad gäller min rehabilitering eller att hitta tillbaka till ett tryggt och stabilt liv, så är goalballen betytt otroligt mycket. Jimmy, vad betyder goalballen för dig? Det betyder ju, som Fatmir säger, oerhört mycket, inte minst socialt då. De flesta som spelar goalball i vårt lag har ju hållit på med vanlig inom situationstecken idrott innan, mestadels fotboll tror jag. Och det är ju det här med lag. Allt man upplever som lag, både före, under och efter matchen och sådär, det betyder oerhört mycket i det här med rehabilitering. Ser man dåligt så har man något gemensamt att sträva efter.
Skulle du uppmuntra fler till att försöka börja med paraidrott eller ja, goalball då kanske? Definitivt, alltså det ger så oerhört mycket. Och jag vet att det, när jag började med paraidrotten så var det också av en anledning att jag inte hängde med i den normala idrotten, fotboll då. Och det blir en liten vad heter puckel där innan man kommer över den att man ska börja med något som är paraidrott. Men när man väl kommer in i det förstår man oerhört vilken glädje det är och vilken gemenskap det är. Och sen så är det inte helt fel att vinna lite heller. Nej, exakt. Fatmir, vad säger du till det som funderar på att kanske börja med paraidrott men kanske dra sig lite för det? Alltså absolut, ge det en chans. För det är inte bara idrott, det är inte bara tävling utan det ger ju en så mycket, mycket mer. Självförtroende, sätt att lära känna sin funktionsnedsättning och acceptera den. Du lär dig alla möjliga praktiska saker som förenklar din vardag genom att träffa andra människor med samma typ av funktionsnedsättning till exempel. Hur de gör i sin vardag. Och det ger också dig ett mycket större nätverk än vad du kanske har om du bara sitter hemma och inte gör någonting annat. Alla mina jobb eller liksom kontakter jag har är ju oftast tack vare min idrott. Så det är otroligt viktigt ur väldigt, väldigt många aspekter. Och sen framförallt, när vi är tillsammans också, vi är ju inte funktionsnedsatta utan vi är ju idrottare när vi är tillsammans och tar erfarenhet av varandra. Liksom. Kan det vara lite av liksom en frihetskänsla att det som du säger är att ni är inte funktionshindrade när ni är med varandra? Liksom? Men det tror jag och nu har det kommit ut också mycket, jag menar allmänheten har blivit mer och mer känd för paraidrotten och förstår att idrottarna i paraidrott lägger ner lika mycket träning, lika mycket tid till idrotten som normala så att säga, idrottare gör. Fatmir, vad är det bästa med Jimmy? Att han är så lång och alltid trevlig och positiv. Oavsett hur det går liksom, så är han lugn och positiv och det är otroligt värdefull egenskap att ha. Jimmy, vad är det bästa med Fatmir? Han är väldigt professionell inom idrottandet. Lägger ner oerhört mycket kraft i träning och sen är vi båda två enorma vinnarmänniskor. Så vi drar väl lite åt samma håll där. Vi älskar att vinna och det måste man göra om man ska ligga på den nivån. Jimmy, hur stor är längtan efter det där paralympiska guldet ni inte har tagit än? Ja, den är enormt stor såklart. Vi var ju nära i Aten där, i paralympiska Aten 2004, det var ju silver. Förlorade mot Danmark i finalen, det var lite stort. Sen har vi tagit två brons. Så det är klart att ett guld i samlingen hade inte suttit fel. Men vi vet också att det är enormt svårt. Det är väldigt tuff konkurrens nu på yttersta nivån. Men vi är ett av lagen som slåss om det, är klart. Fatmir, vad skulle ett guld betyda för dig? Otroligt mycket. Vi var ju rätt så stora favoriter i Peking. Och där blev det ju bara ett brons. Bara ett brons. Alltså ett guld hade betytt jättemycket. Jag hade ju tänkt att avsluta karriären här efter Rio egentligen. Men sen fick vi ju klart att VM kommer hållas i Malmö 2018. Så att ta ett paralympiskt guld där hade ju varit otroligt viktigt. Inte bara för mig utan för idrotten i stort i Sverige överhuvudtaget. Men det kommer bli det sista paralympiska mästerskapen då? Alltså, så kan man inte säga nu heller eftersom vi får VM på hemmaplan. För topp 3 på VM är direkt kvalificerade för Paralympics i Tokyo 2020. Så, och då är det bara två år dit.